Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. För det första har jag inget smink på mig idag, och det är helt enkelt för att om ni inte visste det så har jag stukat min handled och har väldigt ont, och jag försökte börja sminka mig men jag fick sluta för det gick helt enkelt inte. Men jag ville få upp dagens adventskalender så fort som möjligt. Det här är MAC Cosmetics senaste adventskalender. Hur fin! Det här är estetiskt den finaste hittills. Oh lord. Anledningen till att jag vill få upp den här så fort som möjligt är att jag beställde den här från Kix. Det har varit jättemycket strul med min leverans, det är därför den här videon är lite sen, som ni kanske vet om ni följer mig på Instagram. Men jag såg att den har kommit in på stopp på Åhléns nu, så jag länkar den här nere. Vill ni ha den här kalendern, beställ den idag, vänta inte. Det är en reklamlänk, ni får gärna använda min reklamlänk för att stötta mig och kanalen. Det här är inte en billig kalender, den kostar 1500 kronor. Och vi får se om den är värd helt enkelt. MAC är ett medeldyrt märke tycker jag. Inte alltid jättedyrt, inte alltid jättebilligt. Så det ska bli jättekul att testa den här. Jag har tyvärr råkat se lite spoilers, men som tur är så har jag extremt dåligt minne och pratar väldigt mycket kalendrar, så jag har typ glömt bort allting som var i den. Men den är tung, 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 och den är jättefin. Kolla bara vad den sparklar. Jag vet inte riktigt, jag antar att man kan öppna den liksom, att det här är ett lock liksom. Jag ska se här, jag som sagt är lite handikappad med min, förlåt, det så får man kanske inte säga. Men jag är lite, ja, men inte så smidig liksom, i och med att jag har ont i min handled. Men jag ska se här, jura, okej. Så locket är liksom så här, jättefint, jag ska ställa det på marken. Och själva kalendern ser ut så här. Undrar om jag kan ha den stående, eller om den kommer vippa över. Men så ser den i alla fall ut, den är jättevacker. Om ni inte vet vem jag är, jag heter Margareta, jag öppnar adventskalender här på min kanal. Och jag har öppnat över 30 nu, närmare 35, kanske ännu fler vid det här laget. Och det har varit så himla roligt. Men som sagt, det har varit dyrt också, så om ni handlar någon kalender, den här eller någon annan, använd gärna mina reklamlänkar. Så att jag tjänar lite pengar och inte har gått en så extremt många tusenlappar back på det här året för er skull. Nu öppnar vi MAC Cosmetics adventskalender. Sista saken, jag tävlar ut flera kalendrar på min kanal, bland annat två stora body shop, en liten body shop, Vegans for Revolution, hela innehållet i Bioterm och så vidare. Så kika gärna på dem om ni är sugna på att vinna er egen kalender. Men nu kör vi igång. Det här är alltså en av de dyraste kalendrarna som jag har öppnat. Den enda som har varit dyrare eller lika dyr snarare är Skin City. Nu öppnar vi då lucka nummer ett. Ska vi se här, ganska söta standardlådor liksom. Jag behöver min lilla pincett, den är här. Alltså som sagt så, och så är jag lite fumlig då, i och med att jag har lite ont i min hand, arm. I första luckan, det är sånt där konfetti i, så jag ska se till att stänga dem här innan jag slänger iväg dem. I första luckan så är det Extra Dimension Eyeshadow i färgen Havana. Och den ser helt fantastisk ut, en brons. Jättefin, jag har ägt några sådana här tidigare Extra Dimension Skin Finishes. Jag äger kanske några fortfarande faktiskt. Använder alla sigelskuggor i den här, men de här är så himla fina. Love it! Full size i första alltså, skuggorna kostar typ 200 spänn om jag inte missminner mig. Så det är ju nice. Lucka nummer två. Ska vi se. I, åh, cute. I lucka nummer två så är det en av mina absoluta favoritprodukter från MAC range, och det är en mini strobe cream i färgen Pink Light. Lite i det minsta stadiet, dock blir jag glad för att jag äger redan typ alla färger utav eller strobe creamen och använder varje dag typ, nej men väldigt väldigt ofta. Och det här är jättebra att slänga i min lilla necessär, men lite snålt sample för en så dyr kalender. Men det beror på i hur hela kalendern kommer vara. Älskar den här produkten. Alla skulle älska den. Det är en återfuktande och väldigt lystergivande produkt. Tre. Wow. Där. Åh, det här är en stor lucka hörni. Älskar verkligen hur utformad den här är. Alltså, tänk att ha den här framme på ett bord hela december. Så himla fin. I lucka nummer tre så är det ett lipglass, och det är i färgen Candy Box. Nu ska vi se. Jag måste alltid stänga kartongen, annars flyger de där konfetterna i allting. Så det är alltså, lipglass är ju då MAC läppstifts, eller lipglossformula. Och det här är en ljusare rosa typ. Jag ska se här om den ser, åh, du vet det här att öppna saker gör extremt ont i handleden. Den ser jättefin ut. Mm, den här luktar också så gott. I love it. Lucka nummer fyra.
Om ni inte visste det eller så, där är fyra. Så öppnar jag i väldigt många kalendrar, får väldigt mycket grejer i dem givetvis. Och jag har tävlingar hela tiden just nu. Jag kommer ha jättemycket tävlingar ända fram till jul, eller ända fram till slutet av året egentligen. Där jag tävlar ut massa smink och skönhet och hudvård och hårvård. Så följ mig på Instagram och här på YouTube, prenumerera gärna. Så ser ni att ni kommer få chansen, oh my lord. Det är ett pigment och det är i den här storleken som är, det är ministorleken, men alltså ni behöver aldrig köpa ett stort pigment från MAC. Kolla vilken fin, den heter Rose. Det är väldigt likt Nars Orgasm i färgen, alltså det är en rosa bas med guldigt skimmer i. Oh my god, den här måste jag göra look med där den är i fokus. Så jävla fint. Jag har tidigare ägt väldigt mycket pigment från MAC. Och sen slutade jag använda pigment för att jag tyckte att det var rörigt. Och så gjorde jag mig av med alla och nu älskar jag pigment igen. Så ska jag kanske inte göra så av med allting så himla kvickt, men ändå nice. Det där var lucka nummer 4, va? Hittills mycket bra. Enda jag har att klaga på hittills är att jag tycker att strobe creamen hade kunnat vara några milliliter till. Sedan är det lucka nummer 5. Åh, vad svårt det där var. Kan jag inte göra någonting med min höger? I lucka nummer 5 så är det... What is this? Jag vet inte vad det är. Nu ska vi se. Det är... Jaha, det är en mascara. In Extreme Dimension 3D Black Lash. Mascaror intresserar inte mig. Jag använder alltid lösögonfransar eller inget alls, som ni ser. Och så, men jag vet att det är många som tycker om MAC mascaror. Den enda som jag verkligen tycker om är deras Giga Black Lash. Du vet, den här blåa typ. Som har en väldigt tunn pensel för det är så lätt att göra underfransarna och så. Älskar den. Men kul! För att många skulle vilja testa mascara ifrån MAC. Lucka nummer 6. Ska vi se. Här är det någonting. Här är nog en full size produkt tror jag. Det här är MAC Prep and Prime Lip Primer. Det kanske inte är riktigt en full size. Men det är i alla fall en riktigt bra size i så fall. Nej, men det måste vara en full size. Det är alltså typ som ett läppbalsam eller så. Som man kan ha innan läppstift och sånt. Det är alltså som en läppprimer. Sjukt populär bland mina kompisar som är... Oh no! Det är för att den är lite vingelig. Åh, min hand. Aj, aj. Sjukt populär bland mina kompisar som är makeupartister. Jag har inte själv använt den här någon gång. Men kan verkligen förstå. Älskar Prep and Prime-linjen jättemycket från MAC. Så den ska jag absolut testa. Vad var det där? 1, 2, 3, 4, 5, 6 var det där. Hittills så går det här onekligen riktigt bra. Åh nej, jag älskar små läppstift. Jag har jättemånga små läppstift ifrån MAC. Jag köper alltid de små kitten. Twig är det här. Jag ska inte använda den här för det har jag faktiskt två stycken av. Ett litet och ett stort. Älskar färgen Twig. Det är en fruktansvärt fin färg. Passar som en lite mörkare rostig nude på en ljus complexion. Eller en ljusare rostig nude på en mörkare complexion. Och wow, så himla bra. Så den kommer gå till någon av er för att jag som sagt har redan Twig. I flera uppsättningar och upp... Jag tror till och med att jag har lagt en stor Twig i min giveaway för att jag hade en över som jag köpte extra eller fick extra någon gång kanske. Nu tappar jag bort mig igen. 3, 4, 5, 6, 7. Då är det 8 vi letar efter. Där är 9. 8 är bredvid. Det var ju smidigt faktiskt. Oj, oj. Den här stolen är som sagt lite vinglig. Och mitt golv är lite vingligt och jag är lite vinglig. Och... I nästa så är det... men cute. Lite snålt, MAC. Kom igen, ni har fått 1500 av mina pengar. Ge mig lite bättre. Det här är Prep and Prime, alltså deras Fix Plus i, ja, alltså i en jätteliten grej. Det här blir perfekt för mig att slänga i handskan. Nu ska vi se. Älskar Fix Plus. Jag har två stycken som bara står här. Här är den som jag använde igår, Fix Plus med lite skimmer i. Jag har den andra stå här lite nere. Älskar Fix Plus. Tycker att det är en av MAC absolut bästa produkter. Och gud vad skönt det känns. Jag kände mig lite torr och stram. Så kul, men jag hade kunnat få en lite större sample. Kom igen. Kom igen. Speciellt eftersom MAC är duktiga på att ge ut samples. Så tror jag att de flesta av oss har testat dem så. Lite större kan vi få när vi ändå har betalat 1500. Nu ska vi se. Oh! En full size är det här. Och det är av någonting som jag
älskar. Och det är MAC Cosmetics Brow Set. Det här är alltså en genomskinlig brow gel. Och det tror jag att de flesta av oss använder, eller i alla fall en brow gel på något sätt. Och jag älskar, älskar, älskar Clear också. Gud vad bra, den här ska jag absolut testa. Jag tror inte att jag har testat någon brow gel ifrån MAC innan. Så det ska bli jättekul. Måste bara dricka lite. Annars kan jag inte prata så här mycket. Fantastiskt, kul grej. Kul grej att få en full size på också, tror jag. Det tror jag många av oss skulle uppskatta, som sagt. Än att få ett full size läppstift i någon. Oj, oj, den här kartongen vill jag öppna sig men inte komma ut. Ska jag se. Aj, aj, aj. Varför använder jag min högerhand? Är jag dum i huvudet? I nästa kartong så är det ett lipgloss till, alltså läppglans. Och just nu så vet ni det om ni följer mig på kanalen, att läppglans, det gillar jag. Det här är deras lipgloss i färgen Prrrr. Jättefin, lite mer peachy. Den förra vi fick var ganska rosa, ganska kall. Och den här är ganska mer varm och peachy och lite skimrig, tror jag. Eller lite mer pärlemo finish. I like it. 11, 11, 11, 11. What is this? Ah, okej. Okay. MAC har ju givetvis massa tillbehör. Det här är Multiformula Foundation Sponge. Ingenting som jag kommer använda, tror jag. Varför la de inte i typ, alltså jag hade blivit jätteglad om jag hade fått typ en puff eller en pincett. Det här är ju mitt livets verktyg. Nej, men det gör jag ju jämt. Foundation, använder folk sådana här? Det kanske de gör. Lite oklart. Var det 11 eller vad är det jag sa? Mm. Då kör vi lucka nummer 12. Där har jag en ögonskugga till. Då ska vi se. Och det här är Velvet Eyeshadow i färgen Mulch. Varför kan vi inte få dem som är i en magnetisk dag? Varför kan vi inte ha burkarna? De här kommer jag liksom aldrig använda typ. Dock var den här jävligt fin. Brun med lite skimmer i. Det är som sagt en Velvet, så det är inte en metallic eller så, men jättefin. Verkligen. Det var ett bra val så på färg, speciellt i kombination med den där Extra Dimension Skin som vi fick innan. Var det där 12 eller? Det kan det nog ha varit. Då är det här 13 nu då. Någonting litet igen. Det här är Skin Base Visage. Det vet jag inte ens riktigt vad det är. Det är från deras Prep and Prime, så det är antagligen någonting, typ en moisturizer eller så. Skin Base Visage. Är det någon som vet vad den gör? Så berätta gärna ner i kommentarsfältet så att vi vet. Men jag kan tänka mig att det är typ en liten dagkräm eller så. 14. I lucka nummer 14 så är det ett par fransar faktiskt. Nu ska vi se. Jag har aldrig använt ett par MAC fransar. Jag ska strax titta på dem. Jag ska bara stänga den här nedranskartongen. Oj, de var jättefina. Det här är... vilken style är det? Där. 36, alltså ser ut som ett par vanliga wispies, superfina, classy, jättevackra. De är hälften bruna och hälften svarta, så de här är perfekta vardagsfransar tycker jag. De här var jättefina, bra val om MAC har med ett sånt här i kalendern, för det här är någonting som alla som använder lösögonfransar kan använda och antagligen gör någon gång, till och med jag, som gillar ett lite mer bold statement, förutom idag då tydligen. Lucka nummer 15. Aj, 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 aj. Där är också en full size produkt tror jag. Eller det ser ut som en full size produkt. Nu ska jag se. Här i är det deras... Oh, den här har jag velat testa jättelänge. Alla mina makeupartistkompisar som jag pratar med på en daglig basis använder den här. Det här är MAC Fast Response Eye Cream. Och det här är alltså en väldigt, väldigt återfuktande ögonkräm som sjunker in väldigt snabbt och som inte lägger sig fult under smink. Sjukt populär produkt. Har verkligen velat testa den här jättelänge. Den har stått på min köplista super, super länge. Supertaggad på att testa Fast Response Eye Cream. Wow. Det har varit några riktigt bra full-size produkter hittills. Vi får se om det fortsätter lika lovande i framtiden. Vi är bara på lucka nummer 16 än så länge. Här i är det en ögonskugga till. Och här i är det en ögonskugga som är Luster Eyeshadow i Tempting. Och den är väldigt, väldigt lik den förra vi fick. Nu ska vi se, jag ska visa dem bredvid varandra. Oj. Ska inte. Okej. Okay. De var inte jättelika. Den ena är betydligt mer typ guldig och så. Jag tror att Luster, alltså deras... Luster är ju liksom deras... vad ögonskugga är, om den är matt eller om den är skimrig, metallic och så vidare. Och Luster tror jag är mer som en topper.
Super super fin. Kanske vill att jag gör en look med just Mackie-grejerna, alltså ögonskuggorna, så gör jag gärna det. Annars får jag tänka lite på om jag ska ha dem kvar, eller kanske det är bättre att ni får dem av mig. Nu är det lucka nummer 17 i alla fall. Och i lucka nummer 17, nu börjar jag riktigt ont i min hand. Okej, i lucka nummer 17 så är det ett exempel på deras Cleanse of Oil. Återigen, aldrig använt. Det är alltså en rengöring för att få bort smink och så runt ögonen och läppar och sånt. Bra storlek. Älskar ju sånt här. Om man tycker om produkten så älskar jag att köpa en full size och fylla sån här. Det måste jag ändå säga, det är det bästa. Men då måste man kunna öppna dem också. Det brukar oftast gå med Max grejer. Jag gör mycket så i mitt kit. Mitt make-up-artist-kit för er som undrar. Nu är det lucka nummer 18. Och där i den kartongen slet jag sönder, men vi plockar ihop den fint. Där är det återigen ett full size, och det är ett full size i deras lipglass i genomskinlig, alltså clear. Och det här är ju egentligen det enda läppglanset du behöver. Ett bra läppglans, jag gillar verkligen läppglansarna ifrån MAC. Väldigt väldigt bekväma, sitter väldigt bra. För att sen kan du ju lägga det här uppe på vilken färg du vill. Och det är ju egentligen bästa sättet att ha ett läppglans. Så jättekul att det också var fullsizen. Så de fullsizerna vi har fått där, alltså ögonkrämen, läppglanset, brynprodukten, läpppreppen, primen. Så nu har vi fått riktigt bra storlekar på ögonskuggorna, är ju givetvis fullsize med. Men bra på läppstiftet, pigmentet och läppglansen. Så hittills verkligen värt sina pengar. Jag tror att jag kommer vara mer än nöjd när jag har plockat upp den här klar faktiskt. I lucka nummer 19 så är det Prep and Prime Natural Radiance Base. Det här är alltså en illuminating base. Det här måste ju vara typ som en kombination av dagkräm och primer, tänker jag. Lite storlek återigen, gillar man produkten så kan man alltid köpa en stor. Jag undrar dock, för er, jag har några följare, jag tänker på Minna, jag tänker på Elina så som är några av mina kompisar. Jag vill gärna veta vad skillnaden framförallt på Radiant-krämen och strobe-creamen är. Och gärna då kanske med den här, för jag antar ju att det här är en dagkräm. Så att, spännande saker att få, vill absolut testa, kommer absolut att testa dem. Men jag undrar lite vad skillnaden är. Oj! Lucka nummer 20, ni får som sagt vem som helst, du svarar såklart om du kan. Ett läppstift! Snälla, ett som jag inte har nu då. Jag har ganska mycket små läppstift, jag köper det. Men snälla. Lady Danger, jag tror inte att jag har den längre. Lord! Wow! Nu blev jag taggad, det här är alltså en väldigt, väldigt varm röd, alltså nästan orange. Oh my, jag försöker titta om jag ser den, jag ser inte så långt ifrån. Jag tror inte att jag har Lady Danger längre. MAC gör ju några av mina favoritläppstift, Ruby Woo, som är en mer klassisk röd, har jag ju använt, alltså utan att överdriva, 8 tuber typ. Innan jag började sminka mig för kul, som jag gör nu för tiden, eller som ett yrke nu för tiden kanske, så det enda jag gjorde när vi skulle på klubben var ett rött läppstift och en liten eyeliner. I många, många år. 21 är det dags för. Gud vad kul. Ett läppstift som jag inte har. I alla fall inte längre. Jag tror inte det alltså. Nej! Det här är MAC Pro Longwear Fluid Line i färgen Black Track. Det här är alltså en full size av deras eyeliner. Jag har redan en sån här, jag har också en sån här i mitt kit. Älskar den här, det här är en av marknadens bästa gel eyeliners. Så himla kul att vi får den i kalendern. Återigen, ett full size, den här kommer någon av er få hem. Älskar den. Så himla, himla, himla kul. Okej, jag var lite skeptisk i början, lite rädd att det skulle vara mycket små storlekar, men jag är impressed. I nästa lucka så är det, nej men! Jag sa ju det att den enda mascaran som jag verkligen har testat från MAC och som jag verkligen tycker om är det här. Det här är Extended Play Giga Black Lash. Och jag vill inte bryta den här nu, jag kommer behålla den för mig själv. Men det är en väldigt, väldigt tunn, lite lik den här mascaran jag använder just nu från Wet n Wild. Alltså det är en väldigt tunn mascara wand. Och den här är löjligt poppis och gud vad glad jag blev nu. Åh, jag blev nästan lite tårögd. Så himla, himla kul, den här kommer jättemånga av er älska. Åh! Nu är det lucka nummer 23. Jag trodde vi skulle få någon borste i den här kalendern. Det känns inte som att vi kommer det. I den här så har vi fått en läpppenna.
Nu ska vi se. I den näst sista luckan så är det en läpppenna i Boldly Bare. Oh lord. Jag har en del läpppennor från MAC, inte jättemånga men några stycken. Och några älskar jag så mycket. MAC gör en av marknadens absolut bästa formula på läpppennor överlag. Jag älskar också att de är i trä, så att de är enkla att vässa, enkelt då liksom, ja. Älskar på alla sätt och vis. Och jag tror kanske inte att jag har Boldly Bare. Jag vet att jag har den i mitt kit, men den använder jag inte på mig själv. Alltså jag kan ju göra det, jag kan ju jag kan inte uttala det ordet, sanitera dem sen liksom. Men jag gör inte det i alla fall av princip. Och Boldly Bare är en jättefin nude. I like it a lot. Och i sista luckan nu då, som inte vill komma ut. Kom igen, något riktigt bra nu, ett glitter kanske. Whoop! Det är ett full-size läppstift. Och det var ju kul, men vi har redan fått två läppstift. Jag hade velat ha något mer. Det här är, den här kommer få gå till några av er. Nu kliar i min näsa. För att den här har jag redan, men det här är ett full-size utav en av deras absolut bästsäljare, Velvet Teddy. Jättebra avslut. Jag tror Boldly Bare och den här tillsammans kommer ni älska jättemånga av er. Velvet Teddy måste vara, om inte den mest sålda. Gud vad jag kliar i min näsa. Om inte deras mest sålda, så en utav deras mest sålda. Så här ser kalendern ut när den alltså är tom. Och my lord, om du gillar MAC, om du vill testa MAC, så borde du absolut köpa den här kalendern. Det var en jävligt bra kalender. Jag vet inte vad jag trodde, jag hade typ inga förväntningar. 1500 är väldigt, väldigt mycket. Det jag kan säga är, jag vet att det är två väldigt, väldigt stora skillnader på kalendern, men skinsitter som kostar 1500 var inte i närheten av så bra som den här för 1500. En hel del full size produkter. Jag ska visa alla full size produkter. Och det här är inga billiga grejer. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Här är några då. Det är ni som ni ser. Läppglanset. Ögonkrämen. Lip Prep and Prime pennan. Läpppennan i Boldly Bare. Brow lashet. Giga Black Lash, Velvet Teddy, Black Track Eyeliner. Alla tre ögonskuggor är ju också i full size. Även fransarna, inte heller billiga, jag kan tänka mig att de ligger på 100 någonting kronor, 150 kanske, jag vill gissa lite. Andra saker som är riktigt, riktigt bra storlek, som jag tror att, alltså det hade räckt mer än väl. Läppstiften, du tar aldrig slut på ett helt läppstift typ. Alltså om du gör det så är du ju typen som använder ett läppstift varje dag i hela ditt liv. Och det tror inte jag så många av oss som är sugna på den här kalendern gör. Jättebra storlekar. Pigmentet, du behöver aldrig, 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 aldrig köpa dig ett stort pigment ifrån MAC. Läppglansen, älskar jag också den här storleken, de är lättare att ta med sig. Jag föredrar komponenterna på de mindre än de större. Och de kommer två helt fantastiska. Så det är egentligen det enda som jag har någonting att gnälla på. Är att jag tycker att det här är det minsta, vad ska man säga, minsta storleken. Speciellt stroke creamen tror jag att de hade tjänat på att ha en lite större, för att folk älskar stroke cream. Lilla fixplassen blir också lite löjligt, men jag kommer ändå använda upp cleansing oilen, allt annat bra. Ja, de här då, foundation puffarna. Men det är bara för att jag inte använder de här, så kanske någon annan fortfarande gör det. Så verkligen en helt fantastisk kalender. Det tycker jag verkligen, bra jobbat MAC. 1500 är en hel del, alltså en hel del, men det var en väldigt bra kalender. Om ni handlar den här kalendern, som sagt, gör det idag. Använd min reklamlänk, den kommer att ta slut, jag bara vet det. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Sorry igen att det var lite låg energi. Och då säger ni alltid, du hade inte alls låg energi. Men det har jag. Så nu ska jag åka åt, eller sätta mig och redigera den här på en gång. Ta hand om min stackars hand. Och sen syns vi igen i min nästa video.